Säsongen 14-15 var då vi kom tillbaka till SHL. Med spelare vi kände sedan tidigare och helt nya spelare som vi lärde känna. Några försvann, nya kom in. En säsong som gick vår väg och emot oss. Från en flygande start till hopp och förtvivlan. Men vi blev kvar. Många ögonblick som vi kommer minnas för evigt. Det här är alla målen från säsongen 14-15. Och ett stort tack till alla i publiken och alla spelarna. Tack. Bra gjort av Alvarez som kommer långt. Hur långt? Väldigt långt. Ja, har han den pucken? Det är... Han har hävdat att den är blockerad, så då är det väl det. Och den där pucken är ju mycket nära att studsa in. Och returen är fri. Några sekunder kvar, 5-3. Då försöker Mikael Samuelsson, där gör han bra. Och Eriksson har öppet mål. Den är fortfarande fri och då är det ju Mattias Goter just. Och Svedberg studsar den här på, det farligt, och det är 4-0 till Djurgården. Samuelsson. Precis lika läckert som han gjorde straffmålet mot Växjö, så gör han en likadan dragning nu egentligen. Goter, Nordlund, och den pucken hetas igenom, retur till mål! Mattias Goter! Rättade för Djurgården i ordinarie tid, eftersom vänstern kommer långt ut. Och han glider in med pucken, han glider väl in med pucken. Och det är mål Djurgården, ja. Rätt på Weinstock. Ta tillbaka pucken i alla fall och hittar in framför mål, och då är det reducerat. Argoter in framför mål, och då kommer ett reduceringsmål. Djurgården gör 4-3. Kodacek stoppar upp för Motin. Henrik Eriksson, det är mål! Det är mål! Djurgården gör 4-4. Kodacek går bort sig. Oj, där kom målet. Där kom målet. Det är kvitterat 1-1. Han som gjort ett av de två målen man tidigare gjort, kan jag rytta rätt. Oj, vilken läge för Djurgården i mål! Magnusson, den här möjligheten passar in i mål! Och det är Jocke Eriksson till 4-3 i Djurgården. Marcus Högström kvitterar efter 2:52 av den andra. Sörensen. Sörensen med en bra variant, och Djurgården 2-1. Djurgården sticker upp och sätter 2-1 i Skellefteå Kraft Arena. Sökt inspel på Sörensen, har en mycket vacker passning, och Djurgården gör 1-0 efter 3:29. Som. Kommer in i offensivzonen, då gör man här, och det är riktigt bra. Och Mikael Samuelsson. Och det blir lurig puck, och den sitter ju där. Lassinantti, vilken iskall. Eller vilken kalldusch i alla fall. Från Alexander Falk. Det är inte över det nu. Här kommer nya möjligheter. 1-0. För Djurgårdsspelare. Som gör det ganska bra. Och det här har vi 2-0. Riktigt nära. David Rundqvist. Här kommer Alvarez på nytt. Alvarez skjuter i mål. Djurgården kan lägga undan. Kan lägga en tom kasse här. Om det finns läge. Pucken i mål. Ali hade alls linjer i sitt försök. Men här är det ju Färjestadspelaren som träffar. Med sig Rundqvist, trukt och 75. Rundqvist på returen! 2-1 Djurgården! 3-1 Djurgården! Lyfter in. Misslyckas lite i den sista. Möjligheten, men så sitter den i alla fall! 3 här i öppningen. 0-4 till och med. 0-5 där. Och det är bra! Det är mål! Det är Steve Saviano som är Djurgården. Oh! Ja, det är bra! Det är mål! Först här är Goter. Bra fart! Ja, stolpen! Av Djurgårdsformationen. Där Ljung vänder och vred. Här slavar Trukno som har med sig Rundqvist. Det är ett bra läge! Och det är mål!
har med sig Gotel Sörensen. Läge för Joakim Eriksson. Mål! Holmqvist. Och Henrik Eriksson kvitterar till 5-5. Den tunga formationen. Kommer väl inte åt den pucken, men pucken kvar i offensiven. Och i mål! Och det är... Ja, det är bra spelat igen och det är ett väldigt vackert mål. Mikael Holmqvist 2-1 för Djurgården. Och ryssen Trukt och skjuter i mål! Det går fram och det är nya möjligheter. Och var det är Starkom, han tappar in den pucken. Och det är Trukt på nytt som trycker in den pucken. Hacka kommer 2-1 läge. Saviano vill ha pucken, här kommer istället Samuelsson. Men Brodin får inte dit pucken och Djurgården kan skicka undan pucken. Och mot det tomma målet och i mål faktiskt. Trukt nu jagar Christian Jus. Christian Jus stöter undan pucken. Trukt nu kan ta den där pucken. Trukt nu kan lägga fram pucken i mål och det är... 13.58, det är kvitterat på Hovet. Marcus Högström som är uppe och gör 2-1 för Djurgården. Brunkvist som gör matchens första mål efter en och den som kommer fri här. Marcus Hörensen mot Ulmark. Mål! Djurgården 1-2. Saviano som försöker köksvägen och så Heinerö och det är mål! Oh! Marcus Sörensen kvitterar till 2-2 på egen hand! Sörensen målskytt under ordinarie tid. Här kommer hans andra straff. Och det är mål! Ser fram en 2-1. Numerärt överläge. Med ett skott utifrån vänsterkanten. Nu kan det smälla Samuelsson. Här är det mål! Här kommer reduceringen Eriksson. På mål finns Fällström. Samuelsson får en lite... Han sätter den! Mikael Samuelsson 1-1 med 15 sekunder kvar. Trukno. Och så sätter han upp den för Alvarez som är mål! Vesna som... Han har inte pucken. Och här kommer kvitteringen för Djurgården. Vi ska prata nu med en av målskyttarna, Marcus Högström. Ja, det var ett märkligt mål. Det var ingen som visste vad pucken var, mer än du. Du får själv berätta vad som hände. Med läget för Fällström. Alexander Fällström ger Djurgården någonting. Mikael Holmqvist, bra spelat. Här kommer Falk och det är mål. 1-0 Djurgården. Här kommer Alén. Alén kan skjuta i mål. Stark Sörensen här. Sörensen 1-0 Djurgården. Lund. Mål. Kvittera till 2-2 efter det backskottet Marcus. Travis Roach, alltså på utvisningsbänken. Samuelsson gör det här bra, driver in. Den inte kommer in på första kassen. Här och det är Mikael Samuelsson! Det gör han bra. Alén hittar en yta att gå på för Mikael Holmqvist. Skickar runden för Henrik Eriksson att gå på. Får det också, skickar en mål! Och det är Kurt Eriksson! Vissa oklarheter ifrån domarteamet, men då är den där pucken inne. 37-åringen mot Linus Ullmark. Och det är mål! Djurgården gör det som att... Melodin som var lite mer framgångsrik då i första perioden. Titta här på det, dyker upp en möjlighet och det är en jätteräddning med returen nu till Micke Samuelsson. Det är kvitterat, det är inte logiskt, men det är 1-1. Samuelsson som är en puckskicklig över till hon. Hundlund och det är mål, det är 2-2. Det är kvitterat, Nordlund skjuter och så styr väl Heinerö in kvitt. Fällström, helt misslyckad droppen, hamnar ändå i mål! Vi har Marcus Sörensen som snappar upp den där förlöpta pucken och hänger i nätet. Men här kommer Samuelsson som får tag i pucken, skjuter den backhand och i mål. Nu sitter den i powerplay igen. Fin passning. Sörensen skjuter i mål! Kommer nytt läge och här kommer Fällström i mål! Ja, i mål! Det är mål igen! Holmqvist, bra spelat! 5-1, Henrik Eriksson! Det var bra mot Samuelsson. Skottläge igen för Sörensen som laddar i mål! Jaha, nu ska vi se då, Samuelsson. Mot Hudacek, Samuelsson i mål! Sen igen. Och chans fram till 1-0 för Djurgården. Ett backhandskott över Listerfärn. Sista chansen nu för Frölunda. Max Gurt skjuter. Räddningar Malis Fältsen. Lämnar över till Wikstrand som inte får igenom skottet. Och här kommer Sörensen. I slutsekunderna gör han 2-0.
Samuelsson spelar. Gott där i mål! Liksom in i teckningen för gästerna. Skott Sörensen, och vilket skott i krysset hos Starkbaum. Det tar bara 4 sekunder. Sen är det reducerat igen. Och Djurgårdens bägge mål i powerplay. Möjligtvis får in en viktig reducering, och det får man, det är Högström. Henrik Eriksson. Ja, det är mål. Det är reducerat i Växjö. Det är Mikael Holmqvist, han som gjorde förarbetet kan man ju säga, eller hur som helst. Bra tramp på Norell. Så tar sig in och skör i mål. Kommer i spelet för Nilsson. Kommer sin ledare i mål. Där Nilsson kommer i mål. Oj, vilken pass. Marcus Ljung. Norell i mål. Fjärde chansen då för Djurgården här. När som sa, han håller kvar den där, var det via ansiktet. Här kommer möjligheten, Lauritsen med turen i mål. Norell jobbar hårt och får iväg, men inte bättre att det hamnar hos Karalakti. Melin kan inte trycka av. Och då finns det här för Steve Saviano att döda en 21 matcher lång mållös vit. Ja, det gör han. Eriksson, Eriksson bak till Nordlund som lägger upp för det skottet. Och Damien Fleury gör mål i Djurgårdsdebuten fram till... Eriksson på blå till Arnesson. Arnesson mot Fleury i mål. Han gör sitt andra mål ikväll, debutanten Damien. Ja, kanske Djurgårdens möjlighet nu att få till en kvittering innan paus. Högström. Och styrningen i mål! Joakim Eriksson! Eriksson tillbaka till Sörensen, och här är Högström med avslutet, och det är mål för Djurgården i ledning efter 18-28. Sen finns på isen också. Det är Nordlund. Einerö. Nordlund. Mål! Djurgården gör 2-1. Backskottet från Nordlund letar sig in. 17-13 på klockan. Att göra mål är Ljung som sätter 1-1 i... Lauritsen på nytt, och returen i mål! Det... Och den passningen är bra. Men den är till Djurgårdsspelare. Och Frölund... Den passningen är utmärkt. Det är 3-1. Det är Lundberg. Det är Emil Lundberg. Lauritsen inleder straffskytten. Lauritsen gör 1-0. Nej, det gör han inte. Han gör 4-3. Men 1-0 vad gäller straffläggningen. Det är en säker straff av Lauritsen. Andreas Jonsson gör in. Skottet, och det blir passning mot det här, och det är mål. Gammal match. Eriksson utmanar, kolla här, Jocke Eriksson, Henke Eriksson gör det. Röjmark, här kommer möjligheten. Där Alvarez finns i friläge mot Pettersson Wenzel, eller mål! Robin Alvarez, 2-0 Djurgården. Fleury, men det är skottet i mål! Ja, det kommer ett powerplay mål till slut. Chansen för Djurgården i boxplay, Saviano! Det är spel 4-5, överlistar han Sten fram till 2-3. Fleury. Lauritsen, tillbaka till Fleury. Damien Fleury! Djurgården i skottlinjen, nämligen Fleury och Allén. De försöker toucha pucken, Samuelsson sen med det skottet! Och då ger han Djurgården hopp när han gör 5-4. Pessonen och kompani kan få till någonting när det slarvas av Pessonen, och det, han bjuder ju Djurgården på det där målet. Ja, det är Ali. Och här, oj, den sitter klockrent till det bortre krysset. Mycket vackert av Mikael Samuelsson. Det är mot Englund. Englund gör det väldigt bra, sätter dit pucken. Och Samuelsson då, och Geisberg. Ja, sätter den, och jösses. Åh, vilken fin puck till Sörensen. Nu då, ja, han sätter den, Sörensen. Han gör mål efter 14. En kille som kan. Åh, så är det Ljung. Vilka luriga dragningar. Och så sätter han dit 1-1 pucken. Liksom inte undan pucken där. Nej. Trots en jättemöjlighet. Djurgården igen då. Och så tuttar den framför Fleury. Vad händer här då för det här Djurgårdsläget? Och så fintar han. Sen utmanar han. Det är farligt gjort det här mot Kapstad. Så har han av det där. Och han tar sig fram hela vägen och gör mål. För SHL nästa säsong efter en magisk manöver av Marcus Sörensen. Avbytar på sig, spelar vidare.